Alexis och Peter Nolotos podcast här. Drar igång! Hallå och välkomna tillbaka till Kissis och Peter Nolotas podcast! Hej, hej! Nu fick vi lite mer inlevelse än vanligt. Vanligtvis så känner jag att vi börjar med hallå och välkomna tillbaka. Man kanske är lite trött på morgonen. Ja. Fast nu är det inte morgon, men ändå. Innan varje podcast så sitter vi och bestämmer oss för vad vi ska snacka om. Och den här gången så kollade vi igenom så här, kommentarer, så här, vad vill folket vi ska prata om? Och vi fick många som nämnde en tjej som heter Miss Lissibell. Och uttalas så? Jag vet inte, ni får gärna rätta mig om jag har fel. Och vi skulle ju då kolla upp så här, vad kan det här vara, för vi hade faktiskt ingen aning. Det känns som att vi har missat någonting här. Minst sagt. Och vi kollade upp det och det var tydligen en tjej, så hon såg väldigt väldigt ung ut. Jag skulle säga hon såg ut att vara typ så här 12 kanske. Ja. Ja, så med det sagt så känns det ju som att hon kan, ja, det blir lite konstigt om hon är så ung och så ska vi sitta här och snacka om henne liksom. Ja, nej, det känns elakt. Ja. Nej, vi skiter i det. Ja. Elakt, jag hade inget elakt att säga. Jag kände bara att hon är lite för ung där. Nej, men jag menar bara det är olämpligt, ja, tycker jag. Jag vill inte sitta och prata om barn. Nej, precis. Så då kan vi istället prata om hur Halloween var. Ja, Halloween. Jag var på en Halloweenfest. Min kompis Matilda fyllde år. Och hade en... Alltså, det här kan man ju absolut läsa om på hans blogg ifall ni har missat det. Ja, en verbal länk. Ja, precis. Hon hade en Halloweenfest, nedsträckt födelsedagsfest. Och det var ju en 30-40 pers i en villa. Och alltså, i början så blev det ju ganska spårat. För det blev ju, alltså, festen började typ så 8-9. Vilket innebär att folk drack lite väl mycket, lite väl tidigt. Så vid 11-12-snåret så var det många som sprang till toaletten med... Ja, de skulle inte kissa eller bajsa, de skulle ju spy helt enkelt. Så det var ju, där gick det lite ut för, va? Men det man kunde konstatera med Halloween i år var den här bilden av att tjejer ofta, ja, släpper loss lite extra när det gäller hur de klär sig. Ja. Stämde ju absolut på min Halloweenfest. Men om de klär sig slampigare, beter de sig slampigare också? Det vet jag inte om jag skulle påstå var på grund av alkoholen eller på grund av dräkterna. Men det var ju en extra lössläppt stämning, om vi säger så, i hela atmosfären. Jag tyckte inte jag var speciellt slampigt klädd i år. Jag sprang ut i sista sekund till Citygross och köpte det. Men du såg ändå ut som någon sorts dominatrix, du vet, som så här piskar män i burar. Jaha, ja, men det var lite den looken jag ville ha. Nej, men jag sprang till Citygross och hittade typ två plasthorn typ. Så limmade jag på dem med lösögonfranslim och typ körde lite rött. Jag körde faktiskt rött i hela ansiktet, men jag är lite tråkig och tyckte att det var för mycket. Så då började jag ta bort så här runt näsan och munnen, för jag ville ändå visa hur vacker jag är. Nej, så jag körde typ så här liten halvdant variant och typ extra mycket ögonsmink. Och så hade jag någon skinnklänning från H&M som jag inte använt. Och den var rätt nice. Alltså det var typ, dock nackdelen var att vi var i en stuga som var svinkall. Och jag fick inte plats med en BH under den här klänningen. Så varje gång någon jävla öppnade dörren så bara kom det en vindpust. Och jag bara kände hur mina nipples bara borrade igenom tyget. För att de var som små... Lite spikar. Ja, men alltså, jag bjuder på det, för jag råkar se att det kommer på en bild på bloggen. Men killarna verkar uppskatta det bland kommentarerna. Alltså jag vet inte riktigt om det är det sexigaste att se nippleslips. Men har man snygga nipples så är det absolut sexigt. Fast jag vet inte riktigt om vi killar, alltså det där har inte jag fattat heller. När man ser folk på typ såhär karnevaler och grejer, och de har inga BH på sig, men ändå så envisas de med att ha den lilla pluppen för bröstvårtan, alltså jag för då är det typ så här regeln, då har man inte visat tutten. Men tutten är ju inte nödvändigtvis bara bröstvårtan, så nej, så skulle man alltså kunna vända på det, en heltäckande tröja med bara hår för bröstvårtan. Nej, men om man tänker så här, alltså när man har en urringning, då visar man ju aldrig bröstvårtan, för där går liksom gränsen på att visa tutten. Så jag tror att de kör lite på det. Jag tror ärligt talat att man kollar ju inte så här, åh, vart är bröstvårtan, utan man tittar ju på tutten i sin helhet. Ja, det är klart, men vad fan. Alltså det... Du måste ha varit med tjej med riktigt fula nipples, kan vi dra slutsatsen. Alltså jag har ju aldrig haft någon nipples fetisch riktigt. Men gud, man behöver inte ha en nipples fetisch för att uppskatta en fin nipple. Okej, beskriv för mig den finaste nippeln. En liten nippen, rosa rosenknopp som håller på att blomma ut. Man vill ju inte ha en fet vårtgård som täcker hela jävla patten så att det ser ut som feta plättar.
Nej tack, och nu inget emot er som har det. Det kan vara fint på sitt sätt. Okej, men hur var det övrigt, Halloweenfesten som du var på? Hur kände du att folk var lite extra? Ja, nej men alltså det var så kul för att det är inte mina vänner, alltså det var min väns väns vänner. Så det är så att jag kanske typ hälsar på dem så en eller två gånger förut, vet. Och sen är alla utklädda, och hur tror du att jag ska känna igen dem då? Det är typ någon som hade klätt ut sig till så en fågelskrämma, typ med någon sån läskig mask på. Klart så fan att jag inte kände igen honom. Ja, men var det någon som hade läskiga kläder på sig? Nej, alltså det var en tjej som hade typ en baby som typ borrades ut ur magen. Det är så, det som var... om hon skulle vara gravid typ. Jaha, på festen jag var på var de flesta roligt klädda. Mm. De hade såhär pruttkuddar och alltså att de hade en såhär stor dräkt. Ja, men det hade min killkompis förra året. Det tyckte jag var jätteroligt och så vidare. Och jag tycker det är faktiskt roligare när folk försöker satsa på såna lite roliga saker. Exakt, inte bara du vet sexy vampyr med ett par tänder. Nej. Nej, men det är faktiskt, alltså jag uppskattar också när folk klär ut sig lite roligt. Jag hade ju inte klätt ut mig i år. Alltså jävla tråkigt. Ja, men det var faktiskt så att jag var ute så sent att jag visste att det skulle vara utröjt på Buttricks. Det blir ja, efter ja, det kan vi glömma innan. Men däremot har jag tidigare klätt ut mig bland annat till en pingvin. Jag hyrde alltså en sån här jättestor dräkt från Buttricks. Så tjockt tyg och gigantisk mask. Och lång näbb och allting. Så gick jag ut på nattklubben igen och oj vad folk skulle rycka den där näbben. Och jag blev ju skitirriterad för det var ju så här, alltså kokett i dräkten. Folk skulle rycka i näbben och det bara blev inget bra alls. Men du gillar inte när man rycker saker från dig, vet jag. Typ när tjejer tar din keps. Åh fy fan, alltså du vet, killar, ni vet vad jag snackar om. Men vadå, tänk om kepsen är skitdyr. Ja, precis, ändå ska, du vet, tjejer tror typ att man får ta allting så hitta behåll. Ja, så är man såhär gullig, bara hej titta, jag har en manlig keps på mig. Men jag ser ändå väldigt söt ut. Ja, och jag, alltså vet, när tjejer försvinner iväg med en keps, det är inte så uppskattat. Okej, okay, så tjejer, ta inte Peters keps. Nej, du vet, när man, var det en med att ha, man kan ha en hatt, man kan ha en keps, man kan ha solbrillor, vad som helst, vet, alla grejer kommer, vet, tjejer ska bara, oh, nu ska jag posa. Och vet, så vet man inte, kommer jag få tillbaka den här eller inte? Så... troligtvis inte. Nej. Nej, så jag säger faktiskt det, jag håller hårt i min keps. Alltså. Ja, men så kan det vara, men ska vi gå vidare till nästa ämne då? Ja, du hade ju det här på... Åh gud, skyll inte på mig. Vi har kommit överens om att vi ska prata om kärlek på jobbet slash skolan. Jag kan ju bara förklara innan, jag och Alexander brukar sällan komma överens. Om vad vi kommer aldrig överens om så här, vad vi ska snacka om. Men i alla fall så nu kom vi överens om det här. I alla fall, alltså för det är så här ämne som rör de flesta. Och det har väl säkert flera varit med om, att man kanske har haft en fling i skolan eller på jobbet. Och då är frågan liksom, är det okej? Okay? Kan man ha en fling på jobbet? Okej, om vi säger att man jobbar kontorsjobb. Alltså problemet med kontorsjobb är ju att det är en ganska professionell miljö. Och det är väldigt svårt att vara professionell kring ett ex. Jag menar, om du går i skolan. Nej, men jag menar inte ex nu, alltså får man ranka på något på jobbet? Jo, men nu tänker jag att det är ett steg längre. Att man redan, att man redan gör slut. Ja. Och att det blir ganska oprofessionell stämning då på ett kontor. Och det spelar en stor roll, för där måste man vara professionell. Men jag ser i skolan så behöver det spelar inte riktigt någon roll, förstår du? Men om man vill gå runt och tjura, det är inte världens grej. Alltså jag hade en kille i samma skola när jag gick Jensen Västra. Och så gjorde jag slut med honom. Och så kommer jag ihåg att vi gick inte i samma klass, men vi sågs ofta i korridoren. Så skulle han, och så såg han mig på avstånd, så skulle den där jäveln ta någon brud i hans klass och det hålla armen och det flörta med henne rätt så jävla tydligt framför mig. Och du vet, även fast det var jag som hade gjort slut med honom, det, man blir ju så fruktansvärt irriterad. Absolut. Och det är typ så här: ah, är du nöjd nu din jävel? Vad är det man förväntar sig egentligen att SX ska göra? Förväntar man sig att så fort man gjort slut med någon så ska de lägga sig ner och dö och livet är över? Nej, fast det var så tydligt att han gjorde det för att jävla snabbt. Ja, men det är klart, men jag menar, vad är det man själv förväntar sig egentligen? Alltså, ultimata vore ju typ om han bara försvinner upp i rök. Ja, det är lite det man jag menar att man tror att det ska hända. Ja, och så blir det alltid den här stela stämningen när man ses. Och du vet, man kan kolla på varandra, men man får inte kolla för länge. Och man ska helst vara den som tar bort blicken först. Nu vet jag sådana töntiga regler som man har när man träffat ex. Nej, men jag är ju så jävla dramatisk när jag har dumpat någon eller blivit dumpad. Så jag skulle inte kunna göra det på jobbet. Jag vill ju att den ska fara åt helvete så långt det går. Ja, det beror ju också lite på under vilka omständigheter förhållandet tar slut. Nej, jag vill inte träffa min ex. Nej, alltså det känns ändå som det, att det finns många som gillar att träffa sin ex. Jag förstår inte varför. Nej, alltså det är ju ett avslutat kapitel. Och ska man gå vidare till nästa kapitel kan man inte läsa om det förra.
Ah, men jag ser det ändå som någon sorts självplågeri att vilja träffa sitt ex. Ja, Ungefär det ser jag samma också. koncept som att gå på en strippklubb. Du går alltså in och betalar för att se någonting som du ännu inte kan röra och för att få en fantasi som du ännu inte kan uppfylla. Ja, det där kommer jag aldrig fatta för jag är brud. Ja, men det är ju lite samma grej som det att träffa sitt ex. Jo, absolut, så är det ju. Dock nu har det gått så, alltså jag är sån här, det första året vill jag inte träffa mitt ex, men efter det här året har gått, då har jag inget emot att träffa min ex. Då är jag lite snarare tvärtom, att jag kan gärna valsa runt närheten där han bor, skitsnygg och bara vill visa upp mig och bara, Gud. här har jag gått vidare, se vad du har missat. Gud, vilken stalker du är. Även fast det är jag som dumpar honom, jag fattar inte, är det något typ så att jag vill ha lite bekräftelse om Ja, Gud ja. är jag bara elak? Nej, bekräftelse för dig själv. Ja. Du måste veta att han vet att du är lycklig. Förstår du vad jag menar? Så där går jag med mitt största leende och min nya Fast prädarväska. är man verkligen så lycklig om man måste Inte om visa man upp, behöver göra behöva det. gnugga i folks Nej, men om ansikte? vi säger såhär, jag har ingenting emot om mitt ex Erik skulle se mig valsa runt nu, för jag är mycket snyggare nu än vad jag var då när jag var ihop med honom. Alltså, Alltså, och förstår du vad jag menar? Jag förstår Det är exakt. ändå bara nice att visa upp sin bästa Man sida. brukar ju alltid säga att när förhållandet tar slut, därför att snå helt från How I Met Your Mother, så finns det alltid tydligen efteråt en vinnare och en förlorare. Vem var det Ja. som stepped up och vem var det som gick ner? Precis. Det brukar alltid vara så att folk brukar aldrig ligga kvar på samma nivå båda två. Nej, Det är det är alltid det. någon som går upp och någon går ner, typ. Precis. Ja, det är klart. Nej, så på jobbet. Okej, men vad ska man göra då? Man är, tycker ens kollega är skitsnygg. Vad gör man? Alltså det bästa är ju bara skita i det, men man vet ju hur det kommer vara. Man råkar stöta i, oj, han råkar böja sig över kopiatorn, oj, jag råkar böja mig nu hem till pennan och visa tuttan i min djupa urringning, Gud oj! vad du känner såhär gamlingreferenser, såhär kopiatorn. Jag kan absolut tänka mig att det är så. Jag gör så på improvement-kontoret. Men du tror typ att det här är såhär Mad Men-avsnitt typ? Nej, men vadå? Det är väl inte omöjligt, man har kopiat och man skriver ut papper på jobbet. Ja, men det låter så jävla old school. Vi kanske borde tillägga att Peter aldrig har jobbat då, någonsin. Men du vet att du har såhär stjärtavtryck på kopiatorn också. Alltså jag har jobbat som telefonförsäljare, då var det exakt så. Alla hade såhär litet bås som man satt. Gjorde du någonsin stjärtavtryck på kopiatorn? Jag jobbade typ 2 timmar, but still. Jag vet hur det ser ut på ett kontor. Kul för dig. Nej, men okej, okay, men om man är riktigt tänd på dem, vad gör man? Jag tycker man ska go for it. Alltså. Men du sa ju nyss att det blir jobbigt när man är slut. Ja, som så här, går du i skolan, då spelar det absolut ingen roll. Då är det lika bra att köra, tycker jag. Tänk om man blir skolans lampa då? Fuck dem liksom. Nej, men då är det bara att köra. Men däremot, på ett kontorsmiljö, då skulle jag faktiskt avråda det. Ja, för jag vet inte, står inte det i något kontrakt det med chefen kanske man vara inte en policy, får? Att man inte ska... Ja, för jag skulle typ kunna tänka mig jävlas lite typ. Jag hookar upp med min kollega, så anmäler den för sexuella trakasserier. Just because. Alltså jag skojade för er som inte fattar det. Nej, men det måste väl finnas några regler? Alltså jag vet, det finns ju regler om att en chef får inte dejta en anställd, nej. Nej, såväl som att en lärare får inte dejta en elev givetvis. Fast jag har faktiskt dejtat min tyska lärare. Ja, fast nu kanske vi ska lugna oss. Nej, men alltså, ja, men vad tror du? Alltså jag skulle bara undvika att hooka upp med någon som jobbar på Fast samma jobb. I skolan spelar ingen roll. Jag tycker att man kan flirta hela tiden, men alltså så länge man går över gränsen, för då är ingen som blir ledsen. Det kommer aldrig bli dålig stämning efteråt. Och sen så det, om man så här oskyldigt flirtar liksom. Ja. Och sen så typ får den en pojkvän eller flickvän, så det vill bara sluta. Ja. Men varför är det alltså mer okej att göra i skolan? För det känns som att i en skola är det betydligt fler antal människor. Ja. Därför mindre awkward. Mm. Och en skola, den tiden vet, brukar ändå vara ganska awkward som det är. Så det brukar inte spela riktigt någon roll. Nej, det är sant. Så... Nej, jag kommer ihåg, när jag gick på hotell och restaurang, då dejtade en kille som heter Kristoffer. Ja. Eller jag försökte i alla fall dejta honom, för han tyckte det var en bra idé. Men sen så typ, och så åkte vi hem till honom efter skolan någon gång. Och så ville han ha sex, men det ville inte jag då. För att jag tyckte att jag var för ung och sådär. Killbasiller. Ja, men typ. Och sen vet du vad han gör dagen efter? Nej, då går han och hookar upp med någon annan brud. Prosit. Prosit.
Oj. Nej, då för att hämnas för att jag inte hade sex med honom, då skulle han gå på dejt med en annan tjej dagen efter. Åh gud vad jag kan se mig själv göra det där. Ja, och sen typ så stod de och höll i hand framför mig för att jävlas. Jag kommer ihåg, då hade jag ändå skaffat min blogg, så jag hängde ut skiten ur båda. Och då vart jag hatad, och sen så slutade det. Ja. Ungefär så. Nej men alltså, så det var bara sån onödig grej. Jag ångrar nu att jag ens, du vet, åkte hem till honom, för jag kände mig lite förnedrad efteråt. Ja, du vet, att han skickade hem mig för att jag inte ville gå i sängs med honom. Ja men hur fräckt är inte det? Skicka hem någon för att man inte vill ligga, det känns lite fräckt också. Det lite. Men jag menar just han bodde långt ut i helvete hela också. Hela den här grejen. Att, men, sen så, du gjorde ett konstigt antagande här. Mm. Faktumet att du inte vill ligga med honom och sen skaffa en annan tjej. Och du på något sätt antar... Nej, för att jag fick reda på att min teori stämde i efterhand. För hon hade nämligen också en blogg där hon skrev om att de ville jävlas med Kissy. Okej, okay, ja men då förstår så jag. Min teori stämde. För annars så känns det ju bara som ett ganska grovt antagande att anta att någon blir ihop med någon annan för att hämnas på hon själv. Nej, plus att de var så här bra vänner sen innan. Så att de typ jävlas, alltså man såg att de var skådespeleri, men ändå. Ja. Det var ju jävligt. Ja, ja, jag fattar. Ja. Ja, men som sagt, i skolan då får ni göra det, på jobbet undvik det gärna. Ja, tips det från coachen. Generella tips här helt ja. Enkelt. Så då kommer vi till nästa oskrivna regler inom dating. Det är lite det vi snackar om. Så här, vilka är det man får dejta eller vilka? Ja. Ja, alltså har man du vet, man använder ju ändå sunt förnuft ändå när man dejtar. Ja. Och det är ju det här med min inte dejta folk man jobbar med. Mm. Och som kan skapa weird stämning helt enkelt. Precis, så människor som, man träffar varje dag. Ja, såväl som ens vänners ex. Ja, den är stel. Den är jättestel. Jag vet inte riktigt hur jag skulle faktiskt bli upprörd. Jag skulle också bli upprörd, just bara för att... Inte för att jag har känslor för personen fortfarande, men ändå, det känns lite alltså som... det är konstigt, för alla verkar hålla med om det här, man är inte dejtar det i vänners är... ex. Även fast man inte är kär i sitt ex. Ja, jag vet inte vad det är. Är det på något sätt att man tycker att man har liksom kissat på det trädet och man är en hund och man kan sitta vid? Men det är väl något sånt? Alltså det är typ det. Alltså det är typ som om Michelle skulle bli ihop med Erik. Alltså, mitt ex heter Erik då. Och jag skulle bara tycka det var väldigt, väldigt konstigt. Och jag skulle absolut inte vilja hänga med de två ihop. Nej. Vadå, ska jag sitta där och se de gulliga? Så jag skulle tycka det var jättekonstigt. Plus typ så här, du, jag har rört din pojkens penis förut. Jag vet inte exakt hur den ser ut. Weird. Alltså, jag tänker, det är det enda jag kan tänka på också. Faktumet att man måste acceptera att de här personen har sex. Ja, för jag skulle inte vilja vara ihop med min kompis sex. För då vet jag att min kompis har haft sex med den här personen innan. Exakt, och man vet alltid hur fuckade grejens kompis gör. Ja, alltså Michelle, woo, det ska jag. Ni sitter hon där bara, ja, hon kommer ringa mig snart. Bara, vad fan säger du om mig i podden? Nej, jag skojar bara. Nej, men alltså, jag vet inte, det skulle bara vara så konstigt. Och tänk typ så om man har en kompis då som typ har värsta könssjukdomar också. Bara en sån grej skulle bli jättekonstig. Ja, om man vet om att den här personen... Okej, men den här då, en här oskriven regel. Ens föräldrars vänner. Fast då, det är en sån åldersskillnad va? Ja okej, men vi säger så här då. Min pappa har en sjukt snygg kompis i pappas ålder. Så får jag fan med att dejta honom. Vissa tjejer fast gillar ju äldre män. Jag tycker det känns så konstigt för mig att kunna relatera till den. Okej, våra mamma har en assnygg kollega på jobbet som är ungefär samma ålder. En riktig milf och du bara shit. Fast då rör det nog inte sig om dating. Då rör det nog sig om att det är hooka en slig. Ja, en slig. Men om man skulle börja dejta då? Det känns bara jätte weird. Nej, det tycker jag inte alls funkar. Nej men vadå, är det förbjudet? Det är inte alls förbjudet, så länge man är över 18 så får man väl dejta någon som är gammal. Fast undrar hur föräldrarna skulle reagera. Ja det är också, nej jag tycker bara låter. Alltså det är typ som om, okej tänk dig så här, du är äldre, alltså det här om några år när du är 30. Och sen börjar din kompis dejta din dotter. Okej, okay, det skulle vara fett lack. Ja, nej, nu får du fan lägga. Och då måste det ju vara att den här dottern då skulle ha någon sorts daddy issues. Nej, vadå? Jag har massa tjejkompisar som är äldre. Jag tror typ att alla tjejer har lite daddy issues. För vet... Åh gud, fast jag har ingen daddy issues. Vad skulle det vara? Ja, men jag vet inte, men för tjejer, lyssna på det här. Tjejer oftast dras till äldre män. Som är folk som är äldre än de själva. Ofta så gillar tjejer typ lite... Alltså jag upplever det som att många tjejer vill ha lite hårdare tag i sängen än vad killar vill ha. Så med det sagt så... Okej, så alla killar som gillar milfar har mommy issues? Nej, det är bara att killar... Åh gud, vad är det här för absolut inte. Dubbelmoral? Nej, för vad det handlar om som kille är inte att såhär, åh, det här är milf, nu ska jag få milf. Det där är en fett såhär, förvirring som tjejer verkar ha fått. Det är inte vad det handlar om. Det handlar bara om att
här är någon som är doable. Ja, men vadå, tror du att tjejer bara, oh, han är gammal och grå, han vill jag ha? Typ. Nej, vi tänker typ såhär, snarare sitter det typ i att han kanske är lite mer mogen, eller typ att man har haft en fett omogen pojkvän innan. Okej, okay, nu måste jag sätta the record straight här. Alltså. Okay, tjejer älskar att påstå, nej vi blir mognare snabbare, man bara bullshit. Förlåt, men du är fett omogen för din ålder. Okej, okay, men nu ska du höra här. Alright, tjejer älskar att påstå att de är fett mycket mognare än killar. Okay. Which we are. Och det gillar tjejer att så kallat bevisa genom att dejta äldre killar än vad de själva är. Kul, det kan vi bevisa genom att bara sitta och prata i en podd. Nu börjar vi sådär. Okay. Så tjejer gillar att bevisa detta genom att dejta någon som är äldre än sig själv för att visa samhället. Nej, jag är på den här åldersnivån egentligen. Alltså förstår du, menar att man försöker dejta någon och visa den här nivån är jag på. Men faktumet att man liksom behöver gå runt och bevisa någonting genom att ligga med någon, hur mogen är man då? Men det är väl samma sak tjejer tror om killar så går efter milfs. Fast det är typ såhär, jag är så grym i sängen så jag behöver en erfaren kvinna. Det är exakt det du säger fast jag säger jag hör faktiskt aldrig killar säga så. Ja, hör du tjejer säga, jag är så mogen så jag behöver en äldre kille. Ja, det har jag fast tjejer säga. Nu tror han att han har hört det här, men det är ingen tjej som har gått och sagt det. Mamma, jag har lätt det enda hört. Jag säger bara såhär, man ska inte dita yngre killar för att de är oftast omogna. Och då har jag fått bevisat om och om igen. För yngre killar, mina vänners yngre killar har alltid varit otrogna. Det är alltid någon drama eller någonting. Det kan vara en kombination av båda. Men om en person är mogen och möter någon som är jämlik, då behöver det inte bli så mycket drama. Så jag brukar säga det till min tjejkompis, dejta inte någon som är yngre. Och det är bara av enkla anledningen. Ja, kanske för är man yngre, då är man inte lika erfaren. Och då kanske man vill, du vet, vara otrogen eller träffa nya tjejer. Man bara, vad är detta för självutnämnd mognad som tjejer får för sig? Okej, men nu hör du det du vill höra. Jag säger bara, alltså är man en viss ålder, då kan man kanske lega med tillräckligt många tjejer som man inte behöver otro. Samma sak gäller tjejer. Har antalet tjejer man har legat med verkligen med mognad? Nej, men man kanske inte känner lite samma behov av att utforska världen. Jaha, jag fattar. Att man inte känner samma behov för att vara otrogen. Jo, för typ såhär, nu har jag redan gjort det här, typ dejtat en gäng tjejer. Eller typ testat olika slags tjejer. Enligt det resonemanget, som du träffar en kille som bara, jag har legat med 140 tjejer, då är han fett mogen, fett ansvarsfull kille och han ska inte vara nej. Men han kanske inte har samma behov, kanske, alltså nu ser inte att det är så. Alltså, hellre en kille som har haft sex med 140 tjejer än en kille som är typ oskuld och haft sex med en tjej. Ah, nu vänder vi på det. Så, tjejer, det är alltså helt okej för tjejer att en kille har legat med typ 100 tjejer. Vadå, det har väl inget med mig att göra? Nej, men nu bara driftar jag runt här. Okay. All right, så det är helt okej för en tjej att dejta en kille som har legat med 100 tjejer. Det spelar ingen roll för tjejer, eller? Nej, jag bryr mig inte. Ni tycker inte det är typ jobbigt att tänka på det här? Alla... När jag var yngre tyckte jag det, nu tycker jag inte det, nej. Och varför det? Att jag har haft sex med 150. Nej, för att när man växer upp och blir mogen så inser man att jag har, alltså, någon annans förflutna har ingenting med mig att göra. Det går inte att ändra på, så att haka upp på någonting man inte kan förändra, det är meningslöst. Ja, så och så tänker jag också, som jag sa, han har redan utforskat världen, så att det är mindre risk att han känner att typ, han behöver utforska en till tjej. Jag tycker det låter jättekonstigt att ni ser så positivt på det. För om man tror, om man ser så här, det här är en kille som alltså brukar lägga med ett x antal tjejer under en x lång period. Varför skulle han då plötsligt sluta med det? Är inte det lite naivt? Nej, men vadå, det är inte det jag menar heller. Men det är väl, alltså om man bara jämför, 100 tjejer har legat med 100 pers eller 0 pers, det är väl den som har legat med 100 pers. Det är säkert bättre i sängen, hallå! Och sen så, ja, nej men alltså det är väl bara, jag bryr mig inte riktigt om antalet. Fast okej, okay, för att om det kommer upp typ 350, då typ börjar jag oroa mig för dessa sjukdomar och sånt. Men det är ju en annan femma. Vakna upp ett gäng svampar i underlivet liksom. Jag bara, what the fuck is this? Vi killar. My vagina's falling off! Vi killar, vi kan ju däremot haja till lite på när och varför det? Okay, alltså det kan typ kännas lite. Och varför det? Jag tror att vi killar gillar att se det lite som att och varför det? Nu får det inte som här. Vi killar, vi gillar att se det lite som att nu ska jag vara typ först på månen eller först och bestiga det här berget. Oh, och då vill man inte gå upp och se liksom, du vet, så här, jättemånga flaggor som redan sitter där. Ja, men alltså det känns ju lite sexistiskt. Nej, alltså ja, det kanske det är, alltså, det är... Ja. Alert for alert, fun- alert for sexual. Den där funkar inte. Whatever. Skulle kört något... okay. Men i alla fall, okay, så kan man fråga sig, varför är det så
att många tycker så. Ja. För det är faktiskt rätt många som har den uppfattningen att det är, alltså jag vet inte riktigt varför, men det har alltid varit lite mer tabu för tjejer att ligga med fler än killar. Ja, men det är väldigt trångsynta människor som tänker så. Jag tycker att tjejer ska vara mer öppna med antalet partners de har haft. För det är alltid typ så när man frågar, typ, de bara jo men typ 4 pers. Och sen när de har druckit 2 drinkar, de bara okej 120. Man bara men säg det då istället, för att det är typ, jag tycker så här, okej fett synd, de har bara haft sex med 4 pers, de måste ha haft ett tråkigt jävla liv. Eller inte för att sex gör livet, men ni fattar. Alltså, det är en ingrediens, absolut. Ja precis, och vadå, att upptäckt flera penisar eller vaginas, det är väl bara ett plus. Så länge man har skyddat sig och gjort det på sina egna villkor så är det absolut okej. Alltså jag tror att en sak jag har märkt med mig själv är att om man kollar på en tjejs Instagram eller Facebook-profil eller någonting, och man är så här fett intresserad av det, så kan man se så här massa bilder på hon har varit i typ sin Magaluf eller Rhodos på semester. Då kan man stanna upp så här, oh. För man har ju hört såna spökhistorier med vad folk gör när de åker på semester. Ja, gud, jag hade värsta orgien typ andra natten. Det är typ sådana historier man hör. Ja. Och därför hajar man lite till. Man blir lite såhär, wow. Men det är bara för att du inte själv har varit där, tror jag. Ja, men det kanske. Alltså för visst, alltså om jag typ, när jag var där, alltså det var inte så att man bara åh, alla Magaluf-killar, det är bra killar. Alltså visst, man fattar ju typ att de typ rinner klamydia ur dem. Men grejen är, ni som inte har varit i Magaluf, det finns ju typ en sån här liten, heter det, sexuell piller som tar bort alla sexuella sjukdomar, som käkar typ en varje dag så att de kan ha sex så mycket som helst. Typ det är skit, dagen efter piller för könssjukdomar. Typ. Jag tänker inte säga vad det är för namn på det, för då kommer typ alla gå och köpa den. Hela om det om jävlar. Den finns. Jo, den finns, jag vet vart det finns. I Sverige. I know. Du om det. Nej, men så alltså det är ju väldigt så här, ja, man vet man har åkt till Magaluf och haft kul. Men jag tycker inte, alltså jag menar det är typ säga så här, ja, men gå, kan du gå och testa dig så kan vi ha sex samtidigt. Jag tror att vad det handlar om lite för killar när vi reagerar på tjejer som har legat med ett x antal killar är att man brukar se att en killes underliv ändrar ju inte storlek oh, per gud, antal. Oh my god, du tror att det ändrar storlek. Okej, fast det där alltid när killar säger det argumentet, för att man, ni inte har det, alltså ni kan omöjligt veta. Ja, precis, men då får man alltid höra det tillbaks för tjejer. Okej, men vad tror du händer när en tjej har fött barn då? Tror du att den är så här stor som ett barns huvud? Nej, givetvis inte, men nej, det, varför inte då? För att den är väldigt töjbar och den åker tillbaka till normal size. Åh, dagens killar vet ingenting om det kvinnliga underlivet. Alltså det här är lite som det jobbigt att det är typ svårt när ens prata om så här, för tjejer blir bara arga typ. Ja, för att det är så korkade argument. Det är typ som men att säga att det är ondare att bli slagen i kulorna än att föda barn. Vem säger att det inte är det? Alltså, jag säger det, inte för att jag har barn och inte för att jag har kulor. Nej, precis. Och du ska, jag vet ju på det sättet 50% mer om ämnet än vad du gör. För att du har kulor? Ja. Har du bisparkade kulorna? Ja. Vill du bisparkade kulorna? Ja, nu, men det är typ såhär, men okej, okay, man ser typ, det gör ont lite grann, men alltså hur kvinnor kämpar. Nej, alltså grejen är, det som man missuppfattar ofta med beslagen på kulorna är att det är en sak att bli träffad på typ snoppen, det är inte så ont. Nej, men det vet jag. Men att bli träffad på kulorna, du vet, en såhär riktig. Men vissa killar gillar ju typ att tjejer går runt med klackar på deras kulor och sådär. Eller är det på kuken då kanske? Det vet jag ingenting om, men ibland kan det göra så ont att tårar kommer och vet man verkligen. Jaha, så att det kan, sa du, så att det kan komma tårar. Vad kommer ifrån kvinnors ögon när de står och trycker ut en unge här? Ja, men alltså nu. Nej, men ni har ju, alltså det går inte riktigt att jämföra, för en smärta typ på kulorna, visst jag kan tänka mig att det gör ont och det beror på hur hårt det är. Men en tjej, det kan inte bli mindre ont hos en tjej. Alltså du vet, det är alltid den här extrema smärta som ska forsas ut liksom. Men man kan, vad heter det, vad jag ska säga, det finns en myt som vi killar ofta har, är att man kan mäta smärta i ett visst, jag vet inte vad måttet är. Men man brukar säga att enligt den mätskalan så gör det faktiskt mer ont att bli träffad på kulorna. Liar. Än att föda barn. Men jag tror att skillnaden är väl lite att träffa på kulorna går över. Jag kan absolut tänka mig att den tillfälliga smärtan i att bli sparkad på kulorna gör ondare, men skillnaden är att den går ju över betydligt snabbare än vad det gör för tjejer. Ja, en tjej ligger typ och föder kanske typ en hel dygn. Ja, men jag tror absolut att den där, de där sekunderna av smärta kan vara mycket grövre
Det tror inte jag. Vad tror ni? Alltså, kan inte ni kommentera lite vad ni tycker? Typ, gärna skriva en elak kommentar till Peter och Lotta. Ja, vad är det med tjejer alltid blir så upprörda över dessa ämnen för... som killar inte får prata om? Ja, så ni får prata om det, men det där. Känns inte som att någon alltså, för att så fort en kille, det är inte så att de tänker efter så här, man märker att man inte tänker efter vad en kvinnlig kropp går igenom. Alltså det är typ som att jag bor en bagatell och bara, typ som att Peter tror att fittan förblir som ett bowlingklot. Men alltså det är lite som vi ser, folk, alltså, folk har ju alltid fött barn i alla tider. Det är inte liksom så att någon gör någonting för första gången. Och killar var svin i alla tider och fått sparkar i bollarna alla tider. Alltså, så att det är inga konstigheter. Här kommer jag med såhär, alltså, vet, ändå, såhär, försöka prata om det här. Men vadå, tror du att det gör mindre ont ju mer tiden går eller? Nej, absolut inte. Men jag menar bara att folk ändå klarat det. Ja, man klarar det, men det är för att kvinnokroppen är starkare. Än den manliga kroppen? Ja. Ja, nu känns det som att du kommer bara bli fett, oh, fett gud, sur. Åh gud, fast jag längtar tills jag ser kommentarerna på det här. Girl power! Oh, gud. Ja, men nu börjar våra minuter ticka ut som tur är. Tack för idag hörni, och vi hörs nästa gång. Vi hörs. Hej då, hej då. Gud, jag vet, några sekunder kvar.